Ikväll i Stockholm Arlanda. Polisen kommer att vara där och vi ska hjälpa dem att hitta en viss passagerare. Vilka försäkringsmiss? Det är väldigt mycket på spel. Om jag misslyckas med det här, då är det inte speciellt roligt. Stopp i toalettsystem då. Det här är ett jobb som jag inte tycker är trevligt helt enkelt. Men ni får göra klart för rökdykning. Det brinner i flygplanet. Till lämna över till anhöriga här. Jag har inga barn och barnbarn här. Det är inte hemma släktingar. Ni är nu man och hustru. Kände hur tårarna kom upp i. Maria här, Deo. Hej. Hör du, när jag pratar med vakthavande polis. Polisen har gripit en som har idkat stöld in i taxfree på T5. Och det finns ytterligare en till resenär på bokningen då. Två män har upptäckts när de stulit saker i taxfree-butiken på Arlanda. En av männen har gripits och sitter i förhör. Men den andra misstänkta tjuven har kommit undan. Man vet vad han heter och vart han ska resa, men inte var han finns just nu. Och både Marie och PA dras in i jakten. Jag kan inte bara plocka av en person om jag inte har torrt på fötterna. Liksom. Det är en ganska allvarlig grej när man plockar av. Men vem var det då du hade gripit? Får vi se om den andra dyker upp. Men då får jag förvarna gaten om det blir. Polisen ringde mig och man har tagit några som har stulit varor ur taxfree-butiken. Och det är ganska allvarligt för att jag har varit ligger här under en längre tid. Dessutom så ska de åka med ett flygplan som vi har och är inbokade på vårt flygplan. Och då ska de naturligtvis inte åka med. Hallå! Nej men tjenare! Hur är det? Så är det fint? Den andra, du vill jag diskutera om det, hur bäst lägger upp strategin. För jag är inte så impad på att de ska stå ute vid gaten under boardingen och försöka nypa där. Är han incheckad? Ja, han är incheckad. Om han vet att polaren sitter hos polisen, inte tror jag han försöker sticka. För de sitter ju i förhör med han nu. Den som de har tagit med. Ja, han som är förlåt. Men kompisen har de inte fått tag på. Ja. Vi har ett namn, eller hur? Ja, vi har ett namn. Ja. Alltså. Men då är det frågan. Om de vill stå där lite halvd undercover eller de vill ha hjälp av oss då, och tala om när det här boardingnumret kommer eller inte. Det får vi nästan stämma av med dem hur de smidigast vill göra. Jag vill ju inte ha något bråk där ute eller att det stör de övriga passagerarna. Jag tror inte att det är bra att jag är där ute. Ja, då ska det vara en bit ifrån. Men däremot vill jag informera gaten att de kanske är där. Men ska jag ta det med vakthavande direkt? Ja, det. Annars skulle man ju stoppa till säkerhetskontrollen, men det är ju inget. Ja, han kan ju vara inne, automatinchecka. Stationsledare på Romlank. Jag vill gärna informera de som skickar det här flygplanet till Köpenhamn. Polisen kommer att vara där och vi ska hjälpa dem att hitta en viss passagerare. Ska vi åka och träffa ett brudpar, Eva och Per-Erik, som ska gifta sig här hos oss idag. Den här kvällen kommer Monica inte att ta hand om kändisar eller andra traditionella VIP-gäster. Istället ska hon ägna sig åt ett annat typ av VIP-uppdrag. Hon kommer att sköta alla detaljer kring vigseln mellan Eva och Per-Erik, som bestämt sig för att gifta sig på VIP-avdelningen. Vi ska möta upp brudparet i Sky City. I huvudentrén där de har parkerat bilen.
Hej! Hej! Välkomna! Tack, här är Erik. Här är Erik. Monica Kärnan, välkommen. Hej. Hej, Monica. Hej. Men vad tycker du, vad roligt det var att ha en vigsel. Vad länge sedan jag hade det. Jag kände det nu när jag mötte dem. Att ha VIP-gäster är ju jättekul. Men att ha brudpar så här, det blir en kontakt på ett annat sätt. Jag kände det starkt när jag åkte hit i bilen. Hej, hej, hej. Jag ber att beställa mera pass, tack. Hej, Kajsa. Hej. Hej, välkomna. Tack så mycket. Jag är Kajsa. Ja. Hej, välkomna. Hej, tack. Har det gått bra för dig? Ja. Monica hittar er. Ja. På Arlanda arbetar två präster. Ikväll är det Kajsa som jobbar och det är hon som ska viga Eva och Per-Erik. Innan vigseln sker ska Kajsa ha ett privat samtal med brudparet. Så, stänger vi dörren med. Trevliga de är. Härliga människor. Det är något speciellt, för det är faktiskt... De ska gifta sig. De ska inte bara åka iväg. De ska faktiskt gifta sig här. Vi ska försöka göra det här så bra som möjligt för dem. Det här brudparet har ju inga gäster, utan det är ju vi som vittnar idag. Och då är det två glas och så ett glas till Kajsa. Därför att vigselförrättaren i prästen skålar alltid lite grann. En liten skatt bara så. Sen brukar jag smyga fram på tå så här för att... Nu sitter de och samtalar med prästen. Och då tycker jag det känns så där att jag vill inte gå omkring med klackarna och störa mitt i det här samtal. Så brukar jag trippa fram på tå så här. Pappa, som har varit i Thailand i 3 veckor. Jag har längtat efter min mamma. Ja, verkligen. Jag nästan pratar med henne i stort sett varannan dag som hon åkte. Ja, jag tror att hon kommer gråta när hon ser mig faktiskt. Jag tror att hon blir glad när jag är här. Fan, är inte det Per Gessle? Det är Per Gessle. Det är det. Fan, jag måste ta en bild på Per Gessle. Tobias. Det måste jag göra. Kan man se dig? Paparazzi. Där kommer de. Tjena. Hej. Hur är det, sumpan? Hej. Hur är det? Hej, välkommen. Hej. Ja, jag är med hem också. Ja. Gråter han? Känslan var borta länge. Nej, det är så söt. Okay. Du är så fin och vacker, Emil. Ja. Vad tror du det här blir för Nina? Det är kul i mörker. Det är Hasse som har riggat där. Det kan bli vad som helst av det hela. Jag har haft någon mörker bara för typ 2 år sedan. Ja. Så det var ett tag sedan. Ja. Skitkul. Kan du ut så här eller? Alltså, du är ju alltid snygg, Emil. Det vet du. Inte lika snygg som snygg Ted, men man... Nej, men det är svårt. Man kan ju inte uppnå allt i livet. Exakt vad övningen innebär är hemligt in i det sista. Den här som ska göras i mörker är speciell och extra svår eftersom mörkret gör att det till exempel är svårare att göra avståndsbedömningar. Det är alltid lite spänt. Så vi kommer gå där ute. Vi vet ju ingenting nu. Om vi kommer hamna i en situation, om det kommer brinna eller om det är livräddning eller liksom hur man har lagt upp det här. Så det ska bli kul. Så nu ska vi bara transporteras upp till ledningsplatsen. Åker vi på banan, så då måste Zaki som sitter i första bilen guida oss dit, snacka med tornet. Så vi får tillstånd att åka ut dit så det kommer en kärra som vi krockar med.
Men det blir lite spännande nu faktiskt, det blir det. Man vet ju inte vad som händer där uppe. Ja, ni får göra klart för rökdykning. Det brinner i flygplanet och det ligger personer utanför. Det var någon skjutsjuka som krockade med en buss. En mindre buss. Ja, 102, 103 förbereder för rökdykning. Vänd upp bilen sedan mot flygplanet. Sen får det handla om alla skadade till att börja med. Tänk att det är bussen står med kulljusen här borta. Så det var den som kolliderade då med flygplanet då. I Stockholm Arlanda efter pausen. Copenhagen, over there. Där tror jag kan vara. Jag är superhelig idag. Jag har inga barn och barnbarn. Det är inte hemma släktet här. Här, jobb, jobb! Här, jobb! Ni är nu man och hustru. Kände hur tårarna kom upp i hus. Polisen ringde mig och man har tagit några som har stulit varor ur taxfributiken. Dessutom så ska de åka med ett flygplan som jag har och då ska de naturligtvis inte åka med. En av taxfritjuvarna är gripen och sitter i förhör, men hans kumpan har kommit undan. Man vet vad den misstänkta tjuven heter och vilken flight han är inbokad på. Jag vill gärna informera dem som skickar det här flygplanet till Köpenhamn. Polisen kommer att vara där och vi ska hjälpa dem att hitta en viss passagerare. Välkommen till Arlanda och den här flygmäter som ska ta till Köpenhamn. Vi kör upp en bostning, hälsa samtliga passagerare välkomna på en skönsidig resa. Vi har finnummer i Kjellman och Arlanda, vi har färdigt att resa igen. Han var säkert kapmannet. Polan sitter där nere. Precis. Oftast kommer det passagerare och springer så här i hallen om man ser att de är på gång eller att de är sent. Köpenhamn? Ja. Copenhagen? Over there. Där tror jag kan vara. Nej, det var som jag sa, han har ju stuckit, vet du. Nu var det bara så att de låg i samma bokning och därför såg att det var en till. Ja, precis. Men det bara hör av dig om det skulle vara något mer. Absolut. Vi hörs. Tack för hjälpen. Nej, nu åker vi, Danne. Vi dyker inte upp ändå. Vi går på tid istället. Heders och tack. Hej. Kvällen medverkar Emil och Jon i en avancerad övning där man inte sparat på någonting för att få den så autentisk som möjligt. Övningen går ut på att evakuera 5 personer ur en rökfylld och kolsvart flygplanskabin. Är det någon mer eller? Ja, vi kan vara vidare. Ja. Har du sökt igenom något? Och här var en person. Vem du? Det gick bra.
Men vart det ju ingen brand för oss. Nej. Det var ju redan avklarat. Men det vart ju livräddning, så det är alltid... Det är pirrigt, Jon, brukar du säga. Nej, det brukar inte alls. Ja, det gick bra. Är botställa? Ja, man hade velat gjort lite mer. Men det kanske kommer fler gånger. Jag vet inte. Jo, det gör det säkert. Jag kommer att vara kvar resten av livet. Jag kommer att stå här som 65 år och släcka eld sen. Och då fram med emulatorn. Bra. Då. Eva och Per-Erik har valt att gifta sig på Arlanda för att sedan åka direkt på bröllopsresa till Mauritius. Vigseln ska ske hos Monica i VIP-avdelningen. Det är så otroligt stort det här att hitta någon som man vill säga de här magiska orden till. Du är min stora kärlek. Du är min stora glädje. Jag vill leva resten av mitt liv med dig. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Ni är nu man och hustru. Det var kärlek i hela rummet. Och det kände jag så starkt. Så att jag efter alla år kände hur tårarna kom upp i. Och det hände ju inte alltid. Så känns det idag. Jättemysigt. Grattis. Personalen står och gråter. Ska jag ta den här bilden här nu? Väldigt snyggt. Det känns jättebra. En jättemysig och trevlig vigsel, måste jag säga. Det är rörande och berörande. Och trots att det bara är vi två och vittnen här, alltså utan alla våra barn och vänner, så är det en jättefin upplevelse. Gud, vilken fin brudpar. Nu får de sitta och mysa och äta. Och jag tycker att det är stort. Och det känns så skönt i hjärtat. Jag tycker bara... Jag vet att det här är det jag kommer att tänka på när jag somnar ikväll. Vi ska åka och hämta vår dotter Saga. I Thailand, äntligen. Så nu börjar resan. Malin och Micke har väntat i flera år på att bli föräldrar. Och nu har det äntligen blivit dags för dem att få åka till Thailand och hämta hem sin lilla flicka. Det har tagit 4 år egentligen. Men det är 2 år vi väntat aktivt där i själva Thailands kön. Så det var 2 januari fick vi bilderna. Så här är hon. Så ser ut. Ja. Lilla prinsessan. Ja, nej, det var en häftig dag. Verkligen. Och så tänkte man, gud vad söt hon är. Barn har vi velat ha i drygt 8 år nu. Ja. Så egentligen känns det de här 2-3 dagarna som är kvar. Det är bara sekunder i förhållande till alla år som redan gått. Så nu är hon 16 månader. Blir det idag. Så det passar jättebra med resan. Vi landar ju på söndag morgon lokaltid. Sen på tisdag morgon åker vi då ut till barnhemmet som ligger i en provins strax utanför Bangkok. Och så får vi vara där förhoppningsvis hela dagen. Och då tar vi med henne till hotellet. En vecka senare så är det en stor intervju på deras sociala kontor där.
Mm, och då kommer man vara nervös igen. Ja, då är man nervös igen. Så då gäller det att uppföra sig. Mm. Och sen är vi fria att åka hem om vi vill. Jag är bara jättelycklig. Jag är hur glad som helst. Nej, men det är klart man är lycklig. Men just det där att man väntar 8 år. Ja. Alltså det är evigheter. Så äntligen vara här. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Gjorde jag av sig Marie? Va? Ja, på 5:an helt enkelt. Du tar Securitas också då? Okej, perfekt. Det är inget att be för. Okej. Ja, hej då. Marie har fått ett samtal om en överförfriskad, förvirrad kvinna som snart ska med sitt plan men som inte hittar sin gate. Man har bedömt att kvinnan ändå klarar av resan och Marie ska därför ledsaga henne i rullstol. Ja då, skjutsa ni så ska jag försöka nå dem ute vid gaten där. Till Pucket, ja. Mm. Vad härligt. Ja, det är härligt för mig. Det är 800 gånger jag åker dit. Oj. Men det är första gången jag åker min mamma utan min mamma. Nej men oj då. Men du har dina vänner med dig. Ja. Ja. Men vad har vi försvunnit då? Vi är på väg till dem nu. Ja. Vad snäll du är. Ja då. Men det var inte så jag hade tänkt mig. Nej men jag förstår det. Det blev lite tokigt då idag. Jättetokigt idag. Ja. Ni har super hela dagen. Har ni gjort det? Får ni sova på flyget då? Ja men jag vill inte dricka. Förlåt? Jag vill inte dricka. Nej, det ska man inte göra för mycket. Du får dricka vatten sen när du flyger nu då. Får vi se om du känner igen dina anhöriga här. Där får vi tro att jag gör. Ja, vi har en resenär som ni kanske har saknat som vi hittade borta på B4. Man har ju aldrig hela bilden. Så att man får vara väldigt försiktig och ödmjuk för situationen tycker jag. Så att nu får vi bara hoppas att resan blir bra. Men då tycker jag nästan att vi lämnar över till anhöriga här. Ja, det är ju bäst. Ja. Misstänker. Det tror jag också. Och hoppas att semestern blir bra då. Hoppas det. Med dina många barn och barnbarn som är här. Jag har inga barn och barnbarn. Ja, så är det inga släktingar här? Nej. Nähä? Det är inga släktingar. Ja, det är inga släktingar. Hon reser helt själv. Hon har inga släktingar. Det är inte hennes släktingar. Stockholm Arlanda efter pausen. Jag går säkerhetsvis. Det är väldigt mycket på spel. Om jag misslyckas med det här, då är det inte speciellt roligt. Stopp i toalettsystem då. Det här är ett jobb som jag inte tycker är trevligt helt enkelt. 70 tjejer och en snygg kock som ska ha choklad- och vinprovning och grillfest på stranden. Sjukdomsfall, gate 17, airside. Då tar vi nästa. Ja, det gör det. Jag tror nog. Jag känner mig väl förberedd. Det beror väl på att hålla det. Ja, det går nog säkert bra. Det har blivit dags för Thomas att äntligen få göra sin uppflygning. Efter 6 intensiva månaders träning i simulator, teori och i själva flygplanstypen Boeing 737 ska Thomas alldeles strax få visa vad han går för. Hallå? Misslyckas han kommer det att ta tid innan han får chansen att göra om uppflygningen igen. Idag ska jag ha en sista test innan jag blir godkänd som kapten på Boeing 737. Jag får börja flyga själv med en styrman istället för en instruktör. Och idag ska vi flyga till Luleå. Och då kommer en instruktör från Norge som ska checka mig och se att jag gör allting korrekt. Det finns alltid en risk att man misslyckas med sådana här uppflygningar, såklart. Eftersom det är så många olika moment som måste vara godkända. Och vissa moment måste ju vara mer än godkända, de måste ju vara väldigt bra också. Tjena Christian, hur är läget?
Har du hörnskölden? Ja, då. Det är alldeles lysande. Alltså. Vem sätter in i gryten? Vi har en sista inflygning för att sen flyga själv. Och det är nog lite nervös för Thomas. Men jag är helt säker på att det kommer att gå klockrent. Thomas har inte träffat den norska instruktören som han ska flyga med tidigare. Och det gör det hela ännu mer nervöst. Tjena! Hej! Thomas. Hej Thomas, Martin Dreven in. Hur var det? Jag ska bara snabbt på toan och sen så är jag redo. Okej. Jag ska checka det att de där inne gör sin jobb i henhåll till våra procedurer. Det är väldigt mycket på spel. Om jag misslyckas med det här, då är det inte speciellt roligt. Detta är ingenting man bara får göra om imorgon istället. Hela dag. Har ni gjort det? Får ni sova på flyget då? Då tycker jag nästan att vi lämnar över till anhöriga här. Jag har inga barn och barnbarn. Maria ser helt själv. Hon har inga släktingar. Det är inte hennes släktingar. Maria har ledsagat en kvinna som druckit för mycket till sin gate. Man har trott att kvinnan reser i ett sällskap och bedömt att hon ska klara flygturen. Men nu visar det sig att kvinnan reser ensam. Vad vi förstod så... Ja, så mådde hon illa på ett annat sätt och ville ut till sina anhöriga, förstår vi, eller sina vänner. Och sen när vi väl kom hit så fanns inga vänner, utan hon reser ensam. Och då blir det ju en liten annan beslut för besättningen att ta. Ska vi ta med henne alls eller inte då? Och nu bestämde de i alla fall att hon ska få åka. Hon var känd av reseföretaget, hon har rest flera år tidigare och det har inte varit några problem. Så att nu får vi bara hoppas att det här är... Så nu har vi nästa fall på gång. Ska vi se vad det är? Sjukdomsfall, gate 17. Airside. Då tar vi nästa. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Det var lite strukt. Okej. Innan ambulansen. Oj då. Du inte fixa att du kom hit eller alltså med till taxon. Det var bra att du inte steg på planet. Ja, men det var jag. Mm. Men att men att det hann lyfta. Ja, det hann ju inte det. Nej, det är bra. För det var ju lite sent kan vi säga. Mm. Mannens plan skulle egentligen ha lyft för en halvtimme sen, men på grund av ett tekniskt fel stod planet lyckligtvis kvar vid gaten när mannen blev akut sjuk. Jaha, och jag som är fatalist, jag tror ju att det finns någon mening med detta. Att vi fick teknik på samma maskin, det här blev dåliga. För det hade inte gått så bra om man har rakt iväg i luften kanske. Man tog förnuftet till fånga och steg av. Ja. Mm. Ja, men att man gör det, att man känner att det här var inget bra. Tack själv. Kul. Ja, ja. Har ni mer eller har ni fått biljetter och allting? Ja, ja, men perfekt. Då tror jag att vi kan börja rassla iväg och börja checka in så smart faktiskt. Ja, det är tredje året i rad som vi har tjejplan där vi fyller upp ett helt plan med bara tjejer och flyger ner dem till värmen för att skynda på våren och sommaren lite grann. Man ska ha badge och biljett och en sån goodiebag, en röd påse med lite roligt i. Så att välkomna och häng kvar här en stund så drar vi alldeles strax. Resan idag är en vinst i en tävling där 40 000 tjejer deltog och av dem valdes 70 ut. Och det är min tjejkompis som anmält mig, Mindy. Jag visste inte om att hon hade anmält mig. Sen fick jag samtal ifrån Gry och sen så ringde de då. Per ringde upp och sa att jag hade vunnit en plats på planet då. Så det var bara att åka hem ifrån Skåne där jag var då och sen packa väskan och åka vidare. Så att det ska bli riktigt roligt att åka. Vi har en kille med på tjejresan. En snygg kock, förstås. Ganska härligt. Så att, ingenting att klaga över. 70 tjejer och en snygg kock som ska ha choklad och vinprovning och grillfest på stranden. Bra planerat.
Alla som är här nu, de är vinnare i tävlingen och har vunnit en plats bara. Man får inte ta med sig en kompis, så att nu är alla här lite, de första trevande hälsningen. Man hälsar på varandra eller känner varandra lite. Alla är lite spända av förväntan inför veckan som kommer. Och jag också, det ska bli jättekul. Är det första utlandsresan? Hur känns det då? Det känns helt otroligt. Jag känns lite fattare. Jag är jättenervös. Gud, vad tänkte du när du fick vinnarsamtalet då? Ja, jag vet inte vad jag tänkte. Kaos i hjärnan och jätteglad och jätterädd blev jag. Ja, du tvekar aldrig? Nej, i torsdag tvekade jag. Och så nu åker jag inte. Det här klarar jag inte. Men min man sa, det är klart du ska åka så. Det kommer bli så bra. Det kommer bli så bra omhändertagen. Ja, det tror jag säkert. Lite information innan om bokstigningen. Det här är... Man längtar när vi kliver ur flygplanet. Man bara känner värmen bara slå på. Man bara känner att jag har så mycket kläder på mig. 21 grader i sol, sa han. Ja. Att det var. Det blir varmt. Härligt. Väldigt jobbigt. Jag känner mig lite grann som en reseledare. Lite grann. Bara får plocka det bästa från reseledarjobbet, tror jag. Alla är bara glada. Ha det så bra. Nu åker vi till Gran Canaria. Jag håller på i kabin med någon panel som är loss. Sen ska jag göra servicecheck. Men så fick jag rapporterat av en toalettkille att det är fryst i röret där bak. Var det toan bak som inte gick att tämma? Ja, precis. Om du öppnar den, var försiktig, då ser du en stor fryst klump där. Jättetrevligt. Ser ut som smoothie. Jag vet inte vad de har för bästa tricks för att lösa skiten, bokstavligen. Så. Då är panelproblemet löst. Då har vi bara bajsproblemet som är kvar. Vi har ett stopp i toalettsystem då. Det har frusit så vi kan inte tömma toalettanken. Det är ett riktigt skitjobb det här. Man kan tycka, vad gör man med toaletten när man har varit ombord? Vad gör man med det efteråt? Jo, man tömmer det här när de landar. Man släpper inte ut i luften då. Att en toalett är trasig är inget drömscenario på ett fullbokat plan. Och Abbe måste snabbt lösa problemet. Det här är ett jobb som jag inte tycker är trevligt helt enkelt. Det blir mitt problem eftersom det är ett tekniskt problem. Antingen får vi blocka den här toaletten att ingen får använda det. Och det är ju inte trevligt för att det är inte bra för passagerare som vill bli nödvändiga då. Skitnödvändiga. Skitnödiga heter det. I Stockholm Arlanda efter pausen. Jag var väl inte 100% nöjd med landningen. Det blåste från olika håll kan man säga. Ja, det här vill jag inte göra, vad fan. Ja, det är nu man inser att du verkligen är vår. Du ska stanna. Ja, jag är helt tagen. Jag kan inte säga någonting, det är bara grina. Det är stopp i skiten. Nej, det är bara i frysa oftast. Ja. Ja. Så men som ja, det här vill jag inte göra, vad fan. Det brunfärgade vatten, undrar varför det är så. Det här är en av de viktigaste funktionerna i flyget som ska fungera, för det är till våra passagerare. Det är ju bekvämligheten liksom, att man vet ju själv hur det känns om man behöver gå på toa och finns ingen toalett som funkar. Det är... För att den icke-fungerande toaletten inte ska stängas av och därmed skapa missnöje hos passagerarna bestämmer sig Abbe för att försöka tina upp avfallsröret. Genom att använda sig av ett kraftfullt system som man normalt värmer upp kabinen med hoppas Abbe tina upp proppen. Jag blir mjukare och så går som det går. Ja. Jag sitter kvar lite. Jag får försöka hacka bort lite. Ja. Jag fortsätter fylla olja så kommer jag tillbaka. Är det klart? Gick bra? Jajamän. Ja, vad skönt. Duktig du är. Ja, en duktig du är. Men vad har vi att säga till alla passagerare som skiter och kissar ombord? Gör det mindre. Gör det mindre, för guds skull. Det finns toaletter på varenda flygplats. Skona oss det här. Jajamän.
man ska komma till jobbet så vet man aldrig om man ska fixa en motor som har havererat eller en aircondition som är trasig eller en bajskorv som sitter fast i servicedörren. Nu funkar det här och så är passagerarna säkert jätteglada att de får gå in i toaletten. Idag ska jag ha en sista test innan jag blir godkänd som kapten på Boeing 737. Det finns alltid en risk att man misslyckas med sådana här uppflygningar eftersom det är så många olika moment som måste vara godkända. Nu blir det hit och inte längre. Under själva testet får ingen utomstående befinna sig inne i cockpit. All Thomas koncentration måste ligga på den viktiga uppflygningen. Ska vi flyga Luleå tur och retur här idag och det är Thomas uppflygning. Jag är absolut inte nervös för hans skull, det kommer gå så bra här. Nu är den första delen av uppflygningen klar och det är dags för nästa moment. Thomas ska göra en kontroll av flygplanet innan det är dags att vända tillbaka till Arlanda. Jag var väl inte 100% nöjd med landningen. Det blåste från olika håll kan man säga. Så att det slutade blåsa lite grann och då var jag lite långsam med att korrigera på det. Ja, det är lite speciellt att ha en annan människa som sitter och tittar på en hela tiden och bedömer allt man gör. För det är inte bara det att han ska bedöma vilka knappar jag trycker på eller hur jag gör en landning, utan han ska bedöma hela mitt uppförande som kapten. Lite kontroller så här. Gärna, det som jag sa, det är helheten som är det viktigaste för honom. Man vill gärna se att man har koll på läget. Alla Thomas kunskaper testas noggrant under uppflygningen. Nu är det dags för hemfärden till Arlanda och det slutgiltiga beskedet om Thomas kommer att få tillstånd att flyga Boeing 737 som kapten. Tjena mycket. Bra, eller? Ja. Har du fått besked nu? Jag har fått besked att jag lyckades. Ja, vadå? Grattis. Känns bra. Ja. Slapp dig skämmas för mig. Ingen risk. Nej då. Inte speciellt förvånad. Härligt att färdig. Han var snäll. Stressa inte ut mig i onödan. Gud, är det? Lagom nivå hela tiden. Ja, ja. Så man var lite svettig hela vägen. Ha det så gott. Lycka till vidare. Tack så mycket. Vi ses. Hej. Men då ska jag faktiskt ringa till min fru och berätta att det har gått bra. Hon har säkert väntat. Det känns konstigt att vara hemma. Det känns mycket större än att bara ha varit i Thailand. Ja, det är nu man inser att du verkligen är vår. Det är kallt. Att du ska stanna. Titta, ja. Jättemycket att titta på. Malin och Micke har adopterat en liten flicka från Thailand. Och efter 3 veckor är de nu tillbaka i Sverige igen med lilla Saga. Första tiden det var bara sjukt. När hon grät och allt sånt där. Alltså man... Och när hon bara satt där också. Ja, minsta ljud så blev man lycklig. Det spelar ingen roll vilket ljud det var. Bara kom ett ljud. Alltså. Hon är ganska frisk ändå, tänkte man. Ja. Men det känns ändå konstigt att vara i mål. Att inte vänta mer. Nej, att det liksom är... Nu är vi här. Ja. Inga mer kötider och beräkningar och papper och... Nu är bara barnfamilj. Nu alltså, jag är så nervös. Jag blir nervös nu när vi hämtar henne. Just för man vet att alla kommer kolla på oss, hela släkten. Det blir så konstigt att stå i centrum. Faktiskt. Men det är inte bara Malin och Micke som är nervösa. I ankomsthallen väntar en förväntansfull skara familj och vänner.
Ja, det är väldigt frustrerande. De kommer ju aldrig. Det kan ju ta hur lång tid som helst. De är ju väntar och väntar. De andra undrar vad vi har tagit vägen. Alltså. De är ju så nervösa. Min morsa, hon är lik hispig. Alltså. Det var så när vi fick barnbesked. Då ringde hon typ 12 på natten. Hon bara, hej, jag kan inte sova. Så. Vi bara, nähä. Hon tror väl att vi har skojat om tiden nu också. Så hon står säkert och kikar över staketet. Alltså. Min puls är säkert uppe 140 nu. Vi tror att hon står där inne till alla andra hela planet har kommit ut. Bara för att vara, liksom, riktigt hålla oss på sträckbänken. Vi är helt frustrerade. Just nu skakar jag som ett asplöv. Men man är så lycklig också att få vara hemma igen. Ja. Ska vi gå ut till mormor nu? Och morfar. Titta, där är de allihopa. Man fattar inte att det är sant. Man har ju sett dem på bilder där nerifrån. De har ju skickat upp kort. Men nu är det verklighet. Det, ja. Det går inte att beskriva. Så är det bara. Det är bara gudomligt härligt. Ja, jag är helt tagen. Jag kan inte säga någonting. Det är bara grina. Hon har längtat och väntat efter dig varje dag. I 2 långa år har hon pratat om dig på dagis. Smilet uppe i pannan. Alltså. Det var helt underbart att komma hem med sela människor också. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är bara överlycklig nu. Så att... I nästa avsnitt av Stockholm Arlanda. Tanka på vad det kan vara med en 25-åring om du har något svimmat. Då fanns har man ju inte en andning som fungerar. Då Martin, där har du en Norwegian pin. Som inte får sitta där. De sa ring er, de har stängt sitt kontor. Hon gick. Ska vi gå hit och ställa oss och hoppas på att komma med? Men gud, jag har aldrig handsvett så jag stod. Jag har inte sett stod så här. Då var jag faktiskt nervös.